Välkommen till Sydsvenskans valstudio. Frågorna idag lyder, vad har EU betytt för dig och hur påverkar EU din vardag? De som svarar är Sven-Åke Nilsson som är biodlare, Alexandra Bylund, IT-företagare och Alessandro Maretti som studerar i Lund. Alexandra, IT-företagare, vad sysslar du med till vardags? Jag håller nu på att starta göra en plattform. Vi gör en plattform som ska hjälpa tech-startups, tech-företag att nå ut till press i hela världen. Och vi har ganska nyligen börjat med det, så att vi planerar att lansera efter sommaren. Och då är det är hela världen? Ja. Och så jobbar du på nätet och då tänker jag så här, fast då spelar EU ingen roll för dig, för nätet har inga gränser. Det är redan hela världen. Ja. Du når alla. Fast så här är det ju. Vi vill nå ut i Europa och i USA. Och för det första så kan det vara så att vi kanske behöver starta ett kontor i Europa någonstans om det visar sig att vi har väldigt mycket kunder i Tyskland. Och det behöver ju alltså fri rörlighet för dig själv till exempel eller någon medarbetare. Precis. Så för mig är det jätteviktigt att ha den här fria rörligheten och det är också viktigt att kunna jobba mot USA. Det är viktigt att kunna ta in investering från andra länder, både Europa och USA. Det är också viktigt att vi ska kunna röra oss och kunna jobba utomlands, att kunna ha internet uppkopplat, att tekniken funkar. För jag tycker det ligger lite efter nu idag. Det är för dyrt att... Det är för dyrt? Alltså tekniken finns, men du som företagare drabbas av kostnaden? Jag kan inte använda mitt internet hemifrån när jag passerar andra eller landsgränser, för då blir det alldeles, alldeles för dyrt. Och det tycker jag är lite trögt. Jag tycker det skulle ha hängt med lite bättre så att vi kan röra oss bättre och jobba även i andra länder. Det här är en fråga som EU har åtminstone identifierat, eller hur? Jag tänker på mobiltelefonerna. Där har man ju jobbat mot de här data roaming-avgifterna eller liksom att man ska få en enhetlig nivå och inte drabbas av sådana här räkningar på flera tusen för att man har pratat en liten stund. Går det framåt liksom i övrigt? Förstår EU hur viktigt det här är? Ja, jag tycker att det har börjat visa sig. Som sagt, frågan ligger ju uppe. Men jag tycker ändå att det borde gå lite snabbare. Så att det finns där, man diskuterar det, men jag tycker att det borde gå snabbare faktiskt. Nu är det också en av de frågor som EU-parlamentet, det parlament vi nu ska välja, kommer att ha på sitt bord. Det är frihandelsavtalet med USA, ett nytt frihandelsavtal mellan EU och USA. Kommer det att påverka dig? Ja, för mig är det bra. För mig som företagare, IT-företagare, så är det bra med så öppet som möjligt och så fritt som möjligt så att det inte finns någonting som begränsar. Absolut. Sven-Åke, Alexandra har alldeles påtagligt alltså nytta av det här med fri rörlighet, öppna gränser och sånt. Du är biodlare. Vad gör du i din vardag? Jag är pensionär och har biodlingen som en hobbysysselsättning och en fantastisk hobby. Jag är ordförande i Lunds biodlare, som är en förening som hjälper Lunds biodlare med att bygga upp sin biodling och sprida bina i Lund. Betyder det alltså att man sysslar då med biavel eller hjälper en att bygga de här biholkarna? Vi sysslar med båda delar. Sedan 81 har vi bildat en klubb som heter Lunds biavelsklubb som sysslar med biavel för att komma undan med alla de problem som har blivit inom biodlingen med insektsgifter och skadedjur och annat. Jag har hört att ni framförallt gör snälla bin. Det är ju ett mål att kunna ha bina inne i stan på den lilla tomten. Där kan du ha ett och två bisamhällen som kan pollinera egna fruktträd och bärbuskar med mera. Jag tror att vi som inte sysslar med biodling, vi kommer inte ihåg eller förstår riktigt varför det är viktigt med bin. Det här med pollineringen. Ja, pollineringen visar sig ju av stor betydelse. Som i Amerika där man med bidöden har kommit på att mycket av det man äter beror på att bina har pollinerat. Och honungsbiet pollinerar 60% av allt man äter där. Och det är ungefär likadant i Europa och här i Sverige. Därför har biodlingen blivit... kommit i centrum på ett helt annat sätt idag där man verkligen ser till att bina då kan ersätta de pollinerande insekter som har blivit hårt åtgångna av gifter och den förändring i naturen genom att vi bygger istället för odlar. Mm. Vi behöver bina, vi behöver dem för att de ska pollineras. De drabbas av miljögifter, de drabbas av ett kvalster som har importerats till landet. Vad kan EU göra i det här sammanhanget?
Ja, där har EU en stor betydelse för oss, för att de är så stor och stark och dominerande faktor att de kan rå på de stora bondeorganisationer, de kan rå på de företag som tar fram de nya gifter som har blivit farliga och är förmodligen orsaken till den bidöd som finns idag i både Europa och Amerika. Samtidigt brukar man säga att EU går böndernas ärenden, storböndernas ärenden och särskilt de sydeuropeiska böndernas ärenden. Tycker du att EU har visat tillräckligt med muskler i den här frågan i förhållande till bönderna? Det har man gjort, speciellt som man då förra året tog förbud mot vissa neonikotinoider och där fick en väldigt bra så att säga, stöttning för oss biodlare att kunna komma från de här gifterna som då är alltså, problemet är att de tar inte död på bina utan de är subletala, det vill säga att de ger bina minskade förmågor att orientera sig. Det gör att biet överlever när man testar. Men ett bisamhälle överlever inte för att de hittar aldrig hem. De hittar inte hem och så försvinner bina. Och då dör samhället och då dör alla bina också. Ja. Så vi har en väldigt stor brist i hur man hanterar det här. Men det här är på väg tillbaka nu och EU hjälper till att ordna upp det så att och de är stora och starka som man kan stötta och de här idéerna gentemot de stora bolagen. Så idag blir det förbjudet här till nästa år att behandla raps och så vidare med neonikotinidgifter. Neonikotinidgifter, det var inget lätt ord. Ja. Alessandro, du kommer från Milano. Ja, precis. Och studerar i Lund. Hur kommer det sig? Ja, jag kom här förra året. Du kom som Erasmus. Jag kom som Erasmus student. Vad betyder det? Det betyder som EU kunde hjälpa mig med några pengar som är jätteviktigt om du är student. Jag tror att många studenter kan åka utomlands bara för de har pengar från USA. Jag har börjat lära mig svenska till exempel. Det är jätteviktigt. Och jag tror att det kommer att hjälpa mig när jag börjat titta på jobb. Men Alessandro, det var i fjol. Du var här två terminer som Erasmus-student. Ja. Du är fortfarande här. Vad är det som drar? Lundakarnevalen? Ja. Jag älskar Sverige, det är varför. det Lunda karnevalet var... jag tror alla saker som jag fann här i Sverige de hjälpte mig att bli en bättre person. Så ja, det är absolut fantastiskt att jag kunde vara här. Tycker jag är det absolut bästa argumentet för EU hittills. Hjälper dig att bli en bättre person. Det är faktiskt så som det borde vara. Svenska studenter är också alltså berättigade till det här Erasmus-stipendiet. Men det visar sig att de hör till de sämsta i Europa på att använda det. Bara 3000 per år åker iväg som Erasmus-studenter. Alexandra, har du någon tanke? Varför är det på det här sättet? Ja, varför är det på det här sättet? Man kanske tror att vi har så bra utbildningar och så här. Jag vet faktiskt inte. Hade jag varit i det läget hade jag lätt gjort det, kan jag säga. För när jag gick i skolan så var det inte alls lika lätt att ta sig iväg på det sättet och studera utomlands. Nej. Så jag vet inte, jag hade ju lätt gjort det. Det hade jag också. Jag är hur avundsjuk som helst. Det är val på söndag. Vi ska välja ett EU-parlament som inte är allsmäktigt. Det är många institutioner som har makten i EU. Men om ni får skicka in en önskelista till EU, var och en säger, vad vore det viktigaste att EU åstadkom under de kommande 5 åren? Vad skulle du säga, Sven-Åke? Ja, att vi tar hand om miljöfrågorna med bland annat då de här insektsgifterna. Alexandra? Tekniken ska hänga med. Öppet, frihandel och det här öppet. Bra mat. Mänskliga rättigheter. Vad står det på din önskelista? Jag tror att jag faktiskt hoppas att det nya studentprogram som heter Erasmus Plus kommer att bli mer effektiv. Och jag vet också att europeiska nationer kommer att träffas nästa år. Och
bestämma nya regler för universitet. Så att alla universitet i hela Europa kommer att ha samma regler. Så det är jätteviktigt. Tänker ni rösta? Ja. Absolut. Absolut. Fram till på söndag kan också du påverka vilket EU vi har i framtiden. Här sätter vi punkt och återkommer från Valstudion senare. Tack för att du tittade.